integritetsfrågor och hur man använder sig av molntjänster kommer bli en allt viktigare fråga. Och det är ju därför det blir så viktigt att satsa på säkra molntjänster som är enkla att använda också, så att säkerhet arbetar tillsammans med ditt digitaliseringsprojekt och inte mot det. GDPR-lagstiftningen är extremt het just nu. Microsoft har ett ökat ansvar i vad det är för tjänster vi levererar och hur vi levererar dem. Vi behöver se till att det finns tydlig funktionalitet som gör att tjänsterna kan användas helt i linje med den lagstiftningen som träder i kraft. Och de företag som faktiskt lyckas digitalisera, som faktiskt är beredda att förändras hela tiden, det är ju de som kommer att vara vinnare på den nya marknaden. Medvetenheten hos kunderna har ökat och man inser att det här är någonting som man behöver fundera kring när man ska ge sig in på den här resan emot molnet.